Vilka är de viktigaste punkterna i Medborgerlig Samlings skattepolitiska program? De viktigaste punkterna är tre delar. Det ena är sänkta inkomstskatter och borttagande av marginalskatten för privatpersoner. Det andra är sänkta arbetsgivaravgifter för arbetsgivarna. Vi sänker från 31% till 27%. Och den tredje är att vi sänker alla möjliga konstiga punktskatter som både arbetsgivare och privatpersoner får betala och som är helt omotiverade. Hur finansierar Medborgerlig Samling det här förslaget? Ja, det var inte så svårt att finansiera det här om man vill ifrågasätta saker och ting i statsbudgeten. Den är på ungefär 1 000 miljarder. Dagens riksdagspartier, de ifrågasätter ingenting. De lägger bara till nya utgifter. Vi som är nya och är intresserade av att sänka kostnaderna, vi hade inga svårigheter att hitta ungefär 23% av statsbudgeten som gick att ta bort. Det finns en rad myndigheter som vi inte anser tillför medborgarvärde som står i proportion till den enorma kostnad som de drar. Kommer inte det här att påverka välfärden när ni sänker skatterna? Nej, det kommer det inte att göra. De där 23% kommer vi att återinvestera i form av anslagshöjningar och satsningar inom polis, rättsväsende, försvar och skola. Resten kommer vi använda till att sänka skatterna med, och det kommer att göra att folk faktiskt får det bättre. Det är en myt att höga skatter och hög välfärd hänger ihop.